1473, más cruzan sa Pulan Corn ar Pulan, hindi Pulan, Pulan. Multiplicar ang tiyo pwede ang negative term meter. Ito yung meter. Cursor ay meter o trick yung millimeter. Uy, son. Okay? Vive o vis har 2,8 multiplicar tiyo pwede ang negative term meter. Vive at varje meter det finns 1000 eller 10 upphöjt till 3 millimeter. Så har vi, om vi 2,8 multiplicerar 10 upphöjt till negativ 5. De tar varandra, så har vi multiplicerar 10 upphöjt till 3 millimeter. Då har vi 2,8. Multiplicerar 10 upphöjt till negativ 2 millimeter. Jag vet inte om de vill att vi ska svara på det sättet. Jag ska bara kolla. Ja, de vill att vi ska skriva på det här sättet. B. Mikrometer. Så har vi 2,8 multiplicerar med 10 och upphöjt till negativ 5 meter. Vi vet att en meter är 10 och upphöjt till mikro, negativ 6. Mikrometer. Så har vi 2,8 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 5. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 6. Mikrometer. Är positiv 6, förlåt. Det ska vara positiv 6. Alltså en meter är en miljon mikrometer. Så har vi 2,8. Multiplicerar med 10 upphöjt till 1 mikrometer. Det måste vara 28 mikrometer.